Ni har säkert hört talas om ”nose to tail”. Det innebär att man tar tillvara på allt kött från hela djuret. För inte så länge sedan att vi mest ädla detaljer som kotletter, och biff och filé. Och mycket blev till köttfärs. Idag tänker vi mera på miljön och äter mera resursklokt. Det innebär också att vi blir mer nyfikna inför nya typer av styckningsdetaljer. Här framför mig har jag nu en flankstek. En perfekt köttbit att lägga på grillen. Idag skulle det kännas lite konstigt att den här hamnade i köttkvarnen.